Vad är en bra sportkanal egentligen? Är det teorin bakom spelet? Kommentatorerna? Stjärnorna? Resan från här till hit? En bra sportkanal är en kanal som levererar allt, plus lite till. Med nya expertkommentatorer och fler sporter än någonsin tar vi steget närmare dig och du steget närmare en riktigt bra sportkanal.